Jo, tjena allihopa, hoppas allting är bra med er. Mitt namn är Menansi, så hjärtligt välkomna ska ni vara till en väldigt intressant video. Av den anledningen att i den här videon så kommer ni få se könet på mina två barn. I första hand så hoppas jag på att de är friska och gillar Luleå Hockey. Jag har också köpt en ny kamera, vilket är riktigt intressant. Den här kameran som heter GH5 har jag haft i, hur länge har jag haft den? 5 år? Nej. 3 år. Och nu har det kommit en GH6 som ska vara ännu bättre. Jag ska förklara varför, men låt oss gå ner till mitt laboratorium. Det där fick vi inte på filmen, det där var ju inte så bra. Ja, det var ju en dålig start på en rolig video. Jag ser inte Legendine där. Legendine? Vi kör en unboxing då. Eller den är redan gjord. Tack. Det här är kamerahälsiket i alla fall. Det här är en sån här man kan ha om man är en tysk turist i Tokyo. Jo, men hörni, här har ni min nya kamera. Förhoppningsvis är det lite bättre färger, ser lite bättre ut. Om någon skriver att det inte ser det minsta bättre ut så kommer jag bli ledsen för att jag slösar pengar åt helskotta. Nu är det så här att jag, Josefin och min kära bror Elias. Jag skulle ha sagt kära Josefin också. Min kära Josefin och min kära Elias. Vi ska dra till Spanien. Vi ska åka till ett ställe i Spanien som vi brukar vara på ibland där min mormor och morfar har en lägenhet. Så det ska bli superskönt att bara åka dit och ta det lugnt. Jag tänker att ni ska få följa med. Jag har orkat flyga den här gången. Jag tycker det är segt. Det är kaos på Arlanda har jag hört. Så att jag har en liten genväg till Spanien. Det är nästan ingen som tror mig på det här. Så jag tänker att jag ska visa er nu vad det är. Kolla här. Jag knäpper lös er från stativet. Så. Tjena, tjena. Sorry. Zoomar ut lite. Här. Den här dörren leder till Spanien. Kolla här då. Så är jag i Spanien. Det är få som tror på den här portalen, men det är jäkligt skönt. Man slipper flyga. Är jag snygg i min nya rygga? Jättesnygg. Ser jag cool ut? Om du inte hade känt mig, så ser du mig komma så här. Har du tänkt fan vad snygg väska och cool kille? Ja, verkligen. Och det är en cool man som går ut. Det är en cool man. Det är ett skick intervju. Det här är en så kallad Dramaten som man kallar den för. Klockren när man ska dra och handla. Ska vi på det där frukoststället vi pratar om? Vanderlust. Heter det Vanderlust? Vanderlust. Det är samma på en swingersklubb i Amsterdam som jag brukar hänga på. Det finns en grej som heter Vanderlust Brunch. Det där jag menar, det är den dyraste. Som är för... Som är helt galet. Jag kör en Vanderlust Brunch. Jag gör det också. Säg mig. I would like the Vanderlust Brunch. Ooh, nice. I have the Vanderlust Brunch too. The brunch is big. Vanderlust, wow. I can take one as well. The brunch is big. Vanderlust. Jag tror det räckte med 2. Där är en fågel som är skitstor. Jag vet inte vad det är för sort. Den är skitstor och ser skitläskig ut. Jag tycker fåglar är lite halvobehagliga. Vi kan väl se om han vill bli min vän. Stanna där. Bye, have a beautiful time! Vad fan, du träffar den men jag får inte ner. Vad ska jag ta då? Jag tar... Gracias. Thank you very much. Okay. Jag vann en Porsche-grej. Är det jättefåren av mig? Får jag då? Du har den. Nej. Jag får den. Tack. Det var en kompis till mig som sa att jag gjorde någonting. Jag badade och det var kallt i Sverige. Och då sa han, ja, jag förstår varför du badar. För du ska få tvillingar om man har en liten livskris. Så jag tror att allt galet som jag gör ser folk på och tänker att jag har en livstid. Men gissa vad? Det är helt sant. Det känns som att jag vill passa på att göra saker som jag kanske inte kan göra sen. Typ sådana här saker. Vi går in. Tror du jag fixar det? Det är ju självklart. Ah, vad hållt det var. Det var inte lika säker på om du klarade. Ah! Ja, oh, ring åklagaren. Jag kanske kan prova, men jag tror inte att jag kommer orka. Jag har 2 barn. Jag har 2 barn. Tänk på din familj. Mina magrutor har delat på sig. Jag hade kunnat det.
Ja, ja. Jag brukar göra chin-ups. Ja, jag vet. Den där då? Det är för lätt, tror jag. Upp till bevis. Nej, men. Svinga dig, säger jag. Och då svingar mig. Och sen till nästa. Hopp. Alltså, det ser ju som att du... Ja, det var ju så lätt, verkligen. Jo, ring en ambulans. Vad heter ambulans på spanska? Abuela. Nej, det är farmor. Jag vet vad det heter på tyska. Krankenwagen. Mm. Krankenhaus. Det är sjukhus. Get the fuck out of here, boy. Här är en bankomat där du kan få gratis skulder. Med en direktbiljett till Lyxfällan. Det är fördomsfull. Väldigt fördomsfull. Bara för att den är i ett annat land så tror jag att den ska skämma mig. Så behöver det inte alls vara. Men du har jag tar ut en hundring här. Du har ju faktiskt blivit skämmad, Emil. Var det inte någon som hade köpt en persisk matta med ditt kort? Det var en helt teknisk matta i London som jag köpte. Jag blev skämmad i Berlin i en bankomat. Men jag ska inte vara fördomsfull. Bara för att vi är i ett annat land så betyder inte att det är något dåligt. Nu tar vi ut 100 euro här. Nu lämnar vi fördomarna hemma. Det ser ut som att ni jobbat i ett MI6. Oj. MI6? Of course. Nej, självklart inte. Good tea. Jag menar kaffe. Jag skulle aldrig kunna vara en agent, för jag skulle vilja berätta det för folk. Förstår du? Man får inte berätta det för någon. Om jag var typ James Bond, så hade jag börjat med att skjuta han med cirkelsågen där. Gott. Mm. Vad har du för något? Avocado toast. Hörrni, vi ska hyra sådana här kickbikes, tänkte du. Frågan är om det är dumt för att du är gravid. Det tänker jag är lite skeptisk. Josefin säger, fan, jag åkte en Harley Davidson igår och rökte 2 cig. Klunka en Jack Daniels också. Ja, men vi testar. Vi får köra försiktigt. De har stötdämpare här. Har de inte på dem jag har sett i Sverige. Alltid när jag tar på mig ett sånt här GoPro-fäste kommer alltid folk fram och frågar, åh, vad ska du göra? Ska du hoppa fallskärm? Ska du bada med hajar? Ska du tjurfäktas nu när du är i Spanien? Jag ska åka kickbike. Alltså, jag är så nervös för din skull. Alltså. Nej, vänta nu, Jussan. Ta det lite lugnt. Får jag bara säga nu innan vi åker? Du måste vara försiktig. Du måste tänka på att ta Sveriges nästa statsminister i magen och den framtida världens bästa hockeyspelaren. Vi kör inte fort. Jag tror jag ska köra först. Ta det lugnt. Inte snabbare än så här. Du måste akta dig för de här svarta knäna. Jussan, vet du vad? Vi byter plats. Du kommer åka på de här svarta. Ja, men kör åt höger. Snälla, Jussan. Akta dig för bilar. Följ efter mig. Ta det lugnt här. Här kan det vara halt om det är blött. Förstår du det? Oj, akta, akta. Puta madre. Ja. Nej, men ta det lugnt nu, min älskling. Ser du att det går ner här, Jussan? Här går det också ner. Ska se hur fort den går. Ja, den går fort. Ta det lugnt nu, Jussan. Ta det in i fartåret. Akta, akta bakom, bakom. Kom här. Jag tycker att du ska köra här, älskling. Oj, här blir det lite dålig väg. Så du vet. Oj, nu kommer en cyklist bakom dig. Här måste ta det lugnt, hjärtat. Jag kände det var dålig väg. Jo, hjärtligt välkomna ska ni vara till Altea. Kolla vad vitt och vackert det är. Det var så dåligt med de här sparkcyklarna. Man kunde bara lämna dem på stället där vi hämtar dem. Får se om de har någon sånt här där man kan lämna dem här. Fan, Jussan. Vi har typ åkt förbi dem. Fan, vad dum. Värdelös. Även fast det stod i öppen att man kunde parkera dem. Ja, så vi åkte hit och sen insåg vi att oj, vi kan inte lämna dem här. Så var vi tvungna att åka tillbaka och sen tog en taxi. Ja, och tog det 35 minuter med sparkcykeln. Ja, det var väldigt onödigt. Men nu är vi här i alla fall. Vi är svettiga, vi har ont i huvudet. Men det känns kul. Du, här var det fint. Här var det fint. Och det var kolla många fåglar. Jag tror det var små flugor, men det är fåglar för fan. Shit, vad var det den där kakan jag åt? När man står på såna här vackra ställen i en spansk gammal stad så brukar det inte ta många meter innan man hittar en vackert konstverk. Ett vackert konstverk ska jag säga. Här har vi en målning målad av konstnären som heter Rier, som heter La Cacac. Och porträtterar en klassisk skitkorv. Den är glad också, lite lik emojin. Fast lite, det här är ju målat på kanske 1700-talet så att då fanns ju inte den här emojin. Men det är väl den här man har tagit efter av, Rier. Vad tycker du om det? Fin. Tycker alla behöver lite lakakak i sitt liv. Då har vi gjort det kulturella. Ska vi äta något?
Det brinner för fan. Oj, ring åklagaren. Thank you very much. You're welcome. The black plate is very warm. Okay, thank you. Hur är min hållning? Mission failed. We'll get them next time. Slå in. Hur låter Spaniens nationalsång? Kan du det? Jag kan Frankrike, så nu går Sverige ser rätt bra. Den är fin. Spaniens vet jag inte hur den låter, men låt oss lyssna. Wow. Okej, vi hör inte den nu, men vi låter oss lyssna på den. Den är säkert bra. Det finns en fyr här som är väldigt vacker som jag vill visa dig. Dock extremt farlig väg dit, tyvärr. Det är väldigt brant. Alltså, gör du ett fel steg så dör du. Så, men vi har tänkt ta upp kickbikes där. Men det är viktigt att vi kör otroligt sakta. Vi ska köra jättesakta. Och varför jag är så noggrann med att vi ska köra sakta är för att jag har hela min kameraväska med mig. Nu ska vi hyra två kickbikes och så ska vi köra upp till fyren där. Det är så vackert så ni förstår. Och när vi är där uppe kanske vi ska berätta coola könen på våra coola barn. Hoppas... Och vad betyder det där? Same. Vad är det skämt? Vad dum. Your ride has... Ja, vi testar och ser vad fan den gör. Varför skulle jag inte få köra här? Vad är det dumma att säga? Ja, det är utanför deras zon. Alltså fan, vi bränner upp de här jävla kickbikesen. Alltså vi orkar inte gå upp där alltså. Du är gravid, alltså det är hur långt som här. Men alltså va? Det var de sämsta. Hur kunde stanna vid de här skitbänkarna? Eller bänkarna? Summa summarum. Det här är de sämsta sparkcyklarna jag har varit med om. Först skulle vi åka till Altea. Nej, det kunde man inte. Sen skulle vi åka upp till en fyr. Som jag skulle visa er hur vackert det var. Kunde man göra det? Nej. Varför? Ingen vet. Jag har lust att dumpa en här i skogen. Hur mycket kan de här kosta? En femma och en fimp. Skitcykel. Ja, där gick jag åt skogen. Men då får jag berätta det jag tänkte berätta här istället. Och det är ju, eller ja, alla har ju läst titeln. Och jag vill ogärna vara en YouTuber som drar ut på saker. Alltså förstår ni? De ska berätta någonting så här. Jag flyttar till Ayia Napa. Och sen är det i slutet av videon. Eller typ så här. Han var otrogen mot honom. Eller när var det mer de säger typ. Jag har en hemlighet att berätta. Och sen så här att han är. Och så berättar de det i slutet. Och så är det typ så här. Jag har slutat duscha. Kul. Men nej, men så, jag kanske redan har dragit ut på det för mycket. Det vet jag inte, jag hoppas inte det. Men vi har ju filmat från våran gender reveal. Vi hade en amerikansk gender reveal. Och jag tänker helt enkelt att jag visar klipp från det. Och då nästa gång vi syns här, så vet ni vad vi ska få för kön på barnen. Eventuellt. Ja, men det är ju aldrig så här 100%. Nej, det är aldrig 100%. Det är någon som har trott att de ska få pojkar så får de flickor eller tvärtom. Ja, jo. Det är så sant. Jag ville bara... Du förstår det som stämning. Okej. Okay. Ja, eventuellt. Det är typ 100% nästan typ. Nu får ni se från January. Jag är nervös, Emil. Det var. Jag vet inte varför jag är nervös. Det spelar ingen roll om det är två tjejer, två killar, en av varje. Jag är ändå asnervös. Men nu ska vi göra det här snart. Och där är Miro, han är en kille. Där vi vet länge. Jag tänkte, var skulle vi stå? Ska vi stå där nere, här nere? Om vi står på varsin sida av... Förstår du? Nej, ingen förstår det där kanske. Nej. Men vi löser det där. Vi har tid att fixa ihop. Det är inga problem. Är du nervös? Nej. Varför går du på, varför hukar du då? Jag försöker hitta mig själv i telefon. Ja, det är nervös. Det går bra. Ska vi fråga Rasse? Ska vi hämta Rasmus? Ni känner ju till han. Rasse? Kom!
Ja. Tja. Tja. Hej. Hej. Ska jag bli avrättad? Jag tänkte bara fråga, vad tror du? Två pojkar. Två pojkar? Ja. Hur då? Första backkedjan i Lille Hockey. Ja. Det kan vara under tjejer också. Nej, det blir två pojkar. Vad hoppas du på? Nej, hoppas ingenting. Nej. Bra svar. Politiskt korrekt svar. Om du får barn någon gång i framtiden, om du vill ha det. Det tror jag du vill ha någon gång kanske. Ska du ha en gender reveal? Ja, måste ju. Nu har du satt i ribban. Är jag bjuden? Nej. Emil, vad tror du? Jag tror ju kille tjej. Tror du det? Ja. Det där säger du bara för att du ska få en massa hat. Så jag kommer få asmycket med dig då med hotbrev. Ska vi ropa ner någon mer? Elsa. Så här. Vad ser du? Jag är bakför. På en gender reveal. På min gender reveal. Hej. Du är på fin, om du vill. Okej. Okay. Hej. Hej. Jag höll på att säga, vad tror du att det blir? Ja. Men du är den enda i världen. Mm. Utom en barnmorska i Piteå. Mm. Som vet vad det är för kön. Hon kommer förmodligen inte ihåg. Nej, precis. Mm. Hon var väldigt full. Ja. Nu gör jag det här, så. Okej, okay. Vad är du? Jag är så rädd. Är det här rätt väg? Kan jag kolla nu? Ja, du kan kolla nu. Vet du vad det är för kön på mina barn? Va? Ska jag ta det? Alltså, jag är så ärad att jag får veta först. Ja, det är klart. Men beställ dem nu och så beställer du en extra. Jag gör det. Jag orkar inte hålla här hemligt länge, men jag ska göra det. Men vad är det för kön? Jag fick inte svara. Om du fick 10 000? Nej. Dollar? Nej. En miljon? Nej. Nej, den provade det gick inte. Ja, jag spetsade 500 i fickan. Ja, snål. Jag hade inte råd med någon mer. Du vet, tänk du vet. Ska vi hämta Elias och träna honom med? Mm. Elias! Ja. Inga dagar. Fan, vad skönt då. Ja. Får jag fråga en sak? vänta, kan du hålla den där över axeln sådär? Hur länge har du varit... Du är på framsidan på Hank Magazine. Men alltså, får jag fråga en grej? Mm. Jag frågar. Får jag fråga varför ni har likadana byxor på? För vi köpte dem faktiskt tillsammans. Mm. Jag kan inte handla kläder, så Elias brukar handla åt mig. Ja. Hur som helst, vad tror du att det är? Pojke och flicka. Först snubben när jag kommer ut, så kan jag inte prata. Det är som att jag är full. Tror du det är en pojke och en flicka? Ja, jag har sagt det då. Vad tror du? Jag fick inte svara. Jag är José Mourinho. Ja, men jag har sagt pojke och flicka. Har du förut mutat Elsa? Tänkert. Alltså, det kommer vara så läskigt att se när man skjuter så här. Blått, rosa eller grönt. Grönt. Ja, om man bara skjuter så får man sen fortsätta. Så får man fara sen. Det blir det helt sant att sen så får man... Vad tror du att det är för kön? Jag tror att det blir en tjej och en kille. Ett litet klistermärke. Jag hoppas att det blir. Får jag se. Men du vet vilken. Du kan gå in. Ja, jag finns bara. What's going on? What's going on? Vad tror du att det blir? Jag gissar flicka, flicka. Jaha. Ta han! Karo! Jag vill inte fan vad tror du det blir? Vad sa du? Vad tror du det blir? Flicka pojke. Det tror jag också. Tusen tack för att ni alla kom hit. Tusen tack för alla era fina reaktioner när vi har berättat att vi ska få barn. Jag har aldrig varit på en gender reveal. Du har varit på några. Ja, en. En? Ja. Hon har varit på en. Jag hoppas ju, som jag tror Karl sa, att vi står ett litet frö. Att vi får komma på fler sådana här. För det känns ju som en väldigt rolig grej, även om jag är väldigt nervös just nu. We'll be right back.
Jaha. Det blev som man drömde lite grann om man fick göra det. Och som vi trodde efter vårt ultraljud. Efter vårt ultraljud så trodde vi faktiskt att det skulle vara en kille och en tjej. Och det var en kille och en tjej. Mm. Så jag och du. Mm. Jag kommer få en son och jag kommer få en dotter. Mm. Direkt. Och det känns hur kul som helst. En av varje. Mm. Ja, jag är överlycklig. Och det är så kul. Jag vill verkligen säga hur kul jag tycker det är att jag får berätta såna saker för er. För att det här kommer låta kanske cheesy, men ni vet när man har en rolig nyhet att berätta och man vill berätta det för sin familjemedlem eller kompis eller någonting, och man längtar efter att berätta det. Samma känsla har jag när jag ska berätta, alltså för er då, någonting. Det är så härligt. Jag uppskattar bara att ni vill lyssna och att ni är med. Det är kul. Man känner som varandra nu. Mm. Men hörni, det var väl den videon. Jag ska bli tvåbarnspappa och det ska bli till en dotter och en son. Och jag är supertaggad. Är du supertaggad på att bli tvåbarnsmamma? Mm, jag är taggad. Men hörni, det var den videon. Vi sitter i en liten skog här i Spanien. Det är supermysigt. Tusen tack för att ni tittade. Ha det så himla bra, så hörs vi snart igen i en helt ny video. Hej!